Alltså. Så ja. Det är lugnt. Slå honom medvetslös. Ja. Slå honom nu. Slå honom på lär så blev det bråk. Det var det krig. Någon av deras lag behöver skaffa en SSD. Ja. Vietnam Western. Jag kollar över våningen. Yes. Eller övervåningen. Server room. No, eller security no, room. Men då kör de öppna. Hon trappar dörrarna. Uppfattat. Hon sätter också en barricade så att hon... antagligen kan pika där bortifrån. Emil, jag hör vad du säger, fuck you. Ja, nu slutar jag snacka. Preppa fönstren. Tre kameror borta. Det är bra jobbat. Jag smirar så en till mig. Åh nej! Ja, Ella. Var är du på spawnpick nu? Yeah. Yes. Vi är redo. Oj, jävlar. Där skjuter man i förväg. Ah, någon av er hade redan plockat kameran. My bad. Dörren är öppen. CCTV dörren. Ja, de missade en setting. Så märkte jag man nu. Vilken setting då? Att alla spanar vid samma ställe. Fast det missade de vi körde mot förra gången också. Ja, det spelar inte så stor roll egentligen. Nej, det gör det inte. Ella i server room. Uppfattat, okay. Jag skickar upp en till drönare för att ta en titt där. Ja, hon är fortfarande i server room. Det finns också barbed wire där. Hon hade sönder luckan i golvet. Min drone föll igenom där så. Jag går gärna på nedervåningen. Jag är inne okay. I det här rummet om man... Svenska, please, hallå. Jag vet inte. En är vid trapporna. Om du inte kan rummets namn på... Ja, det har någon jävla namn alltså. Vill ni... nämen. Gör mig till Salty. Jag kan nu checka server room. Om... Vi har en minut på oss, tänk på det. Inte för långt. Hon är i server room, hon är fortfarande i server room. Ella window. Hon pushar. Ella bekämpad. Perfect. Vänta, jag checkar server room. Vänta. Ella är... Server room clear, server room clear. Yep, clear. Det är en där inne. Oj jävla. Vad snyggt. Jag vet inte vem det var. Jag tror nedervåningen är clear. Det är någon inne i lilla kontoret där inne. Jag är nerpinnad. Om jag rör mig så kommer de plocka mig. Och jag ser inte vart de är om jag ska vara helt ärlig. Ja men vad fan. Jag satte en claymore här så att om de springer upp mot mig så kommer de dö. En K. Nej! Nice! Oh, bra jobbat! Bra jobbat. Bra skjutet. Tack. Jag tar Rook och hänger som anchor i vart vi nu ska vara. Jag överlåter det åt er. Jag kör mute. Ska vi köra Armory? Eller? Jo, jag kör Castle också faktiskt. Om vi har Castle så vill jag ha en Mute eller motsvarande ifall de har Fuse. All right, men jag kör Mute istället. Jag öppnar upp server room. Yep. Jag hoppas att ni uppfattade att jag ville ha en Mute tillsammans med Castle, inte att jag ansåg att... Ja, men det är sånt, det är sådana detaljer. Yep. Armor nere, plocka upp det.
Jag sätter någonting man kan gömma sig bakom här. Tre har inte tagit om. Nu är det en kvar. Jag kör anchor här bakom. Tror de har en Twitch, är osäker dock. Jag har uppfattat. Nej, jag kör på sjön. Sådär, ja. Varför har jag suppressor på mute? Ja, UB, okej. Då lägger jag MP5. Nej, jag kommer behöva... De drar den östra sidan. Uppfattat. Åh, oh, jävlar. Jag checkar kameran. Om vi har några kvar. Nej, det är tveksamt. Jag ska kolla långa korridoren. Eller jag tittar. De har hittat B. Drönar de eller vad gjorde de? Kan inte ha drönat, nej jag vet inte. För ping. Två stycken. Ja, de kommer att köra, kör en B-push. Jag tror också de kommer att köra B. Salty, om du... Gå på och hjälp han sköt med en vägg. Täcka B. Glass, yep, de har glass. Bak glass utanför B. På ping. På ping. Två pers här. Framför mig. Vänster, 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 vänster. De plantar! Eller vänta, det gör de inte alls. Jag hade fel, förlåt mig. Vänster, Raven, vänster, vänster. Jag trodde de skulle köra en plant, men det gjorde de inte. Jag trodde att det skulle komma utifrån, men jag hade helt fel. Granat kommer! Ja men voff! Ja men voff! Följer jag rakt ner från riktigt. Alla tre vi ber. Aj! Chilla. Jag är blind! Jag har fattat. Jesus. Två stycken precis utanför. Jag har fattat. En kom in. Ah, jag är död. Fanns det inte mycket att göra? Nej, inte mot glass. Vill vi köra glass kanske? Alltså jag bara tänker. Det kan ju vara rätt bra på om den vi har om vi har någon som vet hur man någon gör så absolut. Jag har inte ens glass, så det är inte... Ja. Det är avgjorde saken, så att säga. Ja. Kör Twitch. Kan jag köra en jackal runda? We need to locate a bomb. Eller CCTV. Eller i server room igen, eller i security room igen. Om min bror är död igen. Vet du om de har en mirror? Ja, det har de. Eller jag är faktiskt osäker. Ella lämnade serverroom, men nu är hon på jakt efter mig. Jag har uppfattat. Fuck! Kuken. Ni har redan fått kameran så. Den dörren öppen nu, så om ni ändrar på pika där. Uppfattat. Vi har Ella på server room. Okej.
Spawnpick någonstans, jag vet inte var. Jag tar upp på B. Ja, upp på B. Vilken bombsite borde vi röra oss mot? Jag vet inte, faktiskt. Ska vi köra ett försök på B eller? Jo. Om Ella är vid A så kommer Ella vara tvungen att rusa en hel del för att komma dit. Jag är server room fortfarande, så... Okej, men då siktar vi in oss på B då. Om jag inte hör några protester. Ja, det låter bra. All right, då kör vi. Ska se om jag kan lägga en Twitch drone in och se om det finns någonting intressant. Ella fortfarande server room. Okej, nej, det var... Steps här. Det kommer behöva tas förbi här lite fortare. Vad fan skjuter de för? Vänta. Jag skjuter bara upp. Nej, jag tänkte på dem. Mirror window. Jag skickar ut en drönare och kollar hur det ser ut nära Bedan. Det är, jag ser ingen här. Nej, det gör inte jag heller faktiskt. Då kör vi så här. Jag hoppar in rakt fram här. Spränger upp. Jag grannar då. Uppfattat. Spränger upp här. Sätter Claymore. Och så går jag in och kör en plant så fort som möjligt. Ja. Take mig! Han låg på golvet där, jag såg honom inte ens. Yes. Så jävla störande. Nice. Jäger vid dig, Salty. Bakom dig. Hur kom han dit? Han sprang utanför, men jag är mer förvånad hur han överlevde Ravens skott där. Men... inte för att det spelade någon roll, för det gjorde det inte, men... Shit happened. Det var synd. Japp. Vad vill vi köra? Kör samma där uppe. Kan de köra mute så kan jag köra castle. Okej. Okay. Kör mute. Bästa av 8, det är första 5 va? Ja, det är det. Ja. Behöver bara få upp fragsen så vi tar väl det här easy. Jag kan inte, hallå? Jag kan inte reinforce det. Ja, det var för dyr då. Mycket möjligt. Vad i helvete? Jag kör anchor på A som förra gången. Ja. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Raven, jag och Walla har om du inte ska ut. Walla på det. Nej, vänta, jag kör här så det är inte. Spräng kommer. Oj, jävla. Jag tänkte jag skulle spränga upp den luckan så att man kunde hoppa ner där om det behövdes. Så slipper man hoppa ut via castle barricades. Jag kan egentligen hoppa ner här i serverroom om vi vill. Och jag gjorde nästan en misstag. Betoning på om vi vill. Ja, om de kommer som de gjorde förut och anfaller via korridoren istället för utanför, då kan det faktiskt vara en bättre strategi att du helt enkelt hoppar ut och tar dem bakifrån. Ja, jag vet om jag håller tanken. Server room. En på server room. Jag hoppar ner faktiskt. Två på ja, server room. Security room är det visst, men vi kör på det. Folk vet vad som menas. Thatcher. Thatcher Ying.
Thermite, va? Eller vad håller ni på den här trappan? Thermite, Ying. Fan heter den där polska jäveln. Sofia. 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 Var är de? Ja. Glass också. Här kommer de. Här kommer de. Nej, jag har fått en kamera jäveln här. Jävlar. Ah, jag ser inget. Jag försökte få upp den. Ja, jag såg ingenting. Jag sköt rakt på någon som inte dog. Ja, jag sköt också ett helt mag på någon, men jag kanske downa, jag vet inte. Nej, de lever. Kommer de security eller? Runt här. Ja, de hade klimor där. De hade tre klimor. Jag är down, jag kommer dö. Ja, de kommer runt om mig just nu. Jessica, om du håller där så kan du faktiskt ha dem. De är... Han sköt med väggen. Glass, server. Den dronar. Jag var väldigt försiktig med att pika. Ah, fuck. You will be detected if you remain in this area. Du kan nog... Jag tror att gå igenom serverrum och ta dem i flanken i enda vägen nu. Ja. Oh. Om inte annat så är det death with honor, liksom. Ah, de visste att du var där tydligen. Spring in innan där. Ja, claimer. Eller då, det var nu en drone så. Ah, what? Va? Jag tror att de hängde där. Va? Okej, okay, jag har ingen aning om hur det där gick till, men han sköt. Ja, det var okej. Okay. Ja, de har nu lite mer rutinerade, tror jag. Ja, vi har inte fått så där jättemycket övning under veckan. Nej, jag har inte haft möjlighet faktiskt. Jag har haft jävligt mycket i skolan, bland annat. Vi har fucking gjort spel. Nej. Not nice. Nu ska vi se. En kille som heter Sergeant One streamar också. Jag tror att fan det är killen vi möter. Vet han? Sergeant One. Han länkade i samma Twitch-chat som jag. Ja, men det är han är sinnes, Sergeant. Your drone has found a bomb. Min drönare har blivit bekämpad i där uppe, serverrum. Nej, minst två uppe. Mira och Ella tror jag sprang upp. Okay. Jag försöker gömma min Twitch från bara. Jag gör så. Antar att vi fortfarande inte har en vettig plan. Vi måste ta den uppe. Toaletten. Ja, ta övningen och sen så kan vi röra oss ner. Okej. Okay. Jag rör mig upp mot övriga nu. Ännu blir det... Ja, det är där borta. Ja men sicken jävla peak. Perfekt alltså. Jag går övriga nu. Bombsite benar man kör lockers. Ella. Tack. Ja, vi gruppar väl er istället då? Jag gick på en granat. Engagerad. Övervåningen.
Problemet är att vi låter det här ta för lång tid. Och nu ramlade jag ner utan att mena det. Västerkorridoren, eller jägarkorridoren. Fuck. En armory and security. Jag fattat. Ah, jag är ensam kvar. Precis, det, jag fattade inte det. Han sitter precis för hatchen som är över dig, typ. Jag fattat. Jag rör mig lite till då. Inte för att jag tror att jag kommer kunna ta det här, men för att det kan bli kul. Ah, där var det inte. Det är i alla fall en sak som är betryggande. De har ingen aning om vart jag är. Där. Springer iväg från sina problem. Det är ett jävligt jobbigt läge där. När alla pushar. Ja, men det var ju han som var vårt objektiv, eller hur? Ja. Det vårt enda objektiv var att skjuta den killen. Var kör vi? Kör vi Locus igen? Alltså jag kör Frostball så vi kan man kanske göra någonting. Yes. Armor nere. Ja. Yep. Jag tänker vara så hemskt så att jag tänker köra en barricade och sen så tänker jag springa iväg. Jag tänker inte hänga i objective room den här gången. Jag tänker istället hänga i server room om ingen av er har någonting emot det. Ja, yep. Kör hårt. Det är inte så att vi har någonting att förlora i den här tidpunkten. Nej, det är sant. Och jag höll på att reinforce här. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Det är min förhoppning. Japp, de kommer här. Jag hoppas på att de ska vara för busy för att... Japp, compromised. Det är med, jag gjorde lite tålla till det. Du vill inte ställa. Hålla. Mm. Japp, jag är träffad. Jag kommer inte överleva det här. Jag är så rädd om de har glass, alltså. Jag skulle kunna hoppa ner i luckan här och skjuta upp en lucka åt dig. Så du kan hoppa ner. Alltså, bara om du vill, men jag tror inte jag kommer klara mig än så långt. Eller vänta, jag kan nog göra det själv, fan. Gör det själv. Nice. Undvikt. Utanför A nu. Uppfattat. Fan. Jag trodde jag kunde få fatch, men jag dog. Jag satte mig i ett jävligt sämre. Förhoppningsvis har jag köpt det lite tid i alla fall. Nej. Utanför. Jag försöker hålla dem och pusha. Glazy. Sensitive i security. Yeah. Jag kan bara gömma mig här. Jag kan inte göra så mycket mer. Ja, de skjuter han nu. Skjuter i sönder. Vet inte om de kommer grina, men jag håller det. Jag har inga kameror som har överblickat dem, dessvärre. De sköt med en frost trap. Frost trap, herregud. Skjuter de under dem idag?
De kommer nu gå in på B. Åh du, spring salty, akta, ja där är glass där, glass där. Vi får krama varandra. Ja vi är fast, vi är så jävla fast. Ja men så ligger han, asså alltså. Glass ligger rakt ner. Jag kommer dö, kommer dö, kommer dö. En du, bomb dö, nu bomb dö. Jag såg inte ens han, okej. Jag vet, men han ligger rakt ner utanför. Snyggt! Ouch! De måste... Fan! Aj. Fontänen. Fan! Det var värt det. Jag tycker, jag tycker att vi gjorde bra ifrån oss. Ja. Det är, vi fan först ut sen choke i fem i rad. Eller det var bättre choke än förra veckan. Ja, då fick vi, nu fick vi i alla fall en runda. 100 gånger så. Och vi fick fler, vi fick fler kills av dem i alla fall så. Kommer ni att stoppa eran oss innan det stänger av spelet? Nej. Yeah. Yes. Hur lämnar man? Okej. Okay. Ska vi spela en till eller sen eller hur var det nu? Antagligen så ska vi göra det. Okay. Så vi borde köra antingen spela ranked eller casuals så att vi kan Men vad fan? Ja, 20 sekunder, jag tror ju inte jag tror det blir inte heller att han dyker upp i tid. Ja, vad fan? Vi förlorade 5-0 mot de här förra gången, så jag tror inte heller att det skulle gå annorlunda, men jag vill liksom ändå spela matchen, förstår du? Mm, ja, precis. No! Ja, gick det tusen. Men då vann... Ja, det vinner ni i matchen på walkover. Det var ju jättesynt. Japp. Ja, jag med. Men vad fan, det blir walkover att måste man en spelare för lite. Ni har inte hört någonting från honom. Nej. Han är FK både på Discord och i spelet så. Och det är inte så att han dyker upp i sista sekunden. Det roliga var att han gjorde det här förra gången också. Då spelade han PlayerUnknown Battlegrounds. Och dök upp. Då delayade vi bandningen. Ja, men det blev då inget. Men lycka till i alla fall turneringen. Yes, lycka till. Tackar. Hoppas vi möts framöver. Det hoppas inte vi. Kanske. Ja, det. Japp, och där var det officiellt. Fan också. Ja, vad fan. Skit ändå. Det kanske var jag händer någon lycka. Vi ska inte döma efter att han...